Dåliga tillstånd. Vad nu då? Vi kan inte flyga fortfarande upp i luften. Wow, fan vad högt det flyger. Jag tror nog att den... Någonting säger mig att vi inte riktigt synkade på vart jag är någonstans. Nej. Det är lugnt. Ja, det var inte sådär jättemot oss. Om tur är så kommer jag inte skada hundarna heller. Fan vad det flyger. Vi ska titta, det kommer inte skada hundarna heller, men tack vare att de är där. Va? Fan, nu är du under kartan, nu är du uppe i luften. Nu är du under kartan. Du gör samma sak.